Det allra viktigaste är att få koll. Nu är det viktigt att se till att göra en budget, skilja på dina inkomster och utgifter och försöka hitta ett sparutrymme bland dina utgifter. Och många har onödiga småutgifter. Det kan vara kaffen på väg till jobbet, det kan vara att man äter ute istället för att ta med sig matlåda. Jag tycker också att ett bra tips är att stresstesta sin ekonomi just nu. Om du förlorar jobbet till exempel, är du med i en A-kassa, vad händer med din ekonomi i det läget? Om man har sparat ihop din kontantinsats och känner sig redo att köpa sin första bostad, då är det ett bra köpläge vi ser nu. Men till exempel då kan man ju kontakta föreningen och fråga om de planerar några avgiftshöjningar. Man ska inte bara skapa sig helt, det är jätteviktigt. Man behöver ha en sparbuffert och vi brukar säga minst 2 månadslöner efter skatt.